Idag på eftermiddagen så anlände min nya traktor, en Volvo 650 från 1971. Jag tänkte ägna den här första filmen om traktorn som en liten presentation. Jag heter Anders Möller och för ett antal år sedan lämnade jag storstaden för ett liv på landet. Prenumerera och följ med i min värld. Jag sitter nu i min nya Volvo BM 650 från 1971 och tittar över alla reglage och spakar. För det mesta är jag nöjd med det jag ser och jag vet de problem jag kommer ta itu med. Jag kommer att göra fler filmer längre fram där jag tar itu med ett projekt i taget. Men de rent akuta grejerna som jag ser på den här, det är egentligen två saker jag tänkte fixa direkt. Eller tre saker. Jag ska göra en fullständig service, byta alla oljor, alla vätskor och filter. Det tycker jag är som det är grundläggande när man skaffar en ny traktor. Det går ju åt mängder med olja, det kostar ett par tusenlappar i slutändan. Men då vet du att allting sånt är fixat. Det kan man aldrig lita på annars. Nästa är att skaffa nya framdäck. Bakdäcken är helt okej på den här traktorn. Men framdäcken är rejält ankomna. Och eftersom jag har en kraftig lastare som tar 1500 kilo så vill man ha framdäck som kan hantera det också. Annars finns risken att de exploderar vid fel situation. Och framdäck på en sån här på en traktor överhuvudtaget är inte den stora kostnaden. Bakdäck kan kosta en förmögenhet. De kostar upp över 10 000 styck. Men framdäck ligger på en tusenlapp ungefär. Så det är en bra investering att lägga på det. Och det är något man inte kommer undan heller. Liksom. Förr eller senare ska de bytas. Och de kommer säkert sitta på i 10-15 år. Och då är det lika bra att göra det direkt innan det händer någonting. Nästa projekt jag har som känns lite akut är det inte egentligen, men det är stoppknappen fungerar inte. Jag kan inte stänga av motorn genom att dra i stoppknappen. Däremot fungerar stoppreglaget på motorn, så det är alltså vajern som inte funkar. Och en sån kostar inte särskilt mycket att byta. Så det ska jag se till att fixa. Sen finns det naturligtvis massor med småfixinstrument och som känns lite virriga och så vidare. Men det kommer jag ta efterhand. Jag ser att på längre sikt så har jag förhoppningen, eller tanken i alla fall, ambitionen ska jag säga, att byta ut hela elsystemet. Det låter som ett jätteprojekt, men tittar man på en traktor från som nu 70-80-tal så är det inget sånt enormt projekt som det hade varit på en ny traktor. Där det är miltals med kablar till allting och datorer fram och tillbaka. Utan här räcker det med, säg att det är kanske 50 meter kabel totalt i en sån här. Och eftersom det inte är datorer och sånt inblandat så är det ganska enkelt. Kablarna går alltså från reglagen via batteriet och till den funktion de ska göra. Byter man en i taget och så följer ledningarna och kollar kopplingsschemat så ska det inte vara några konstigheter. Och jag har fått det rekommenderat också att istället för att hålla på och fippla med att byta lite en grej här och en grej där för att när de går sönder och ständigt drabbas av nya problem, så är det bättre att göra ett rejält grepp och byta all elen på en gång. Jag tror det så det blir en separat film om detta när jag väl kommer igång med det projektet. Men i övrigt så väntar alltså bara det blir väl ingen film om att byta däck, för de lämnar jag in bara. Däremot ska jag köra lite körövningar med traktorn och se hur den känns. Och jag kommer att göra en film om fullständiga servicen också när jag byter alla oljor och filter av vätskor i traktorn. För att det tycker jag det är det bästa man kan göra när du fått en ny gammal maskin. Eftersom du inte har en aning om hur den har behandlats genom åren. 50 år är ändå en ganska bra tid. Och veta då vad som finns i den. Det är en bra grundförutsättning när man börjar köra. Dessutom kommer jag då att gå runt och smörja alla smörjpunkter. Också något som är vanligt att det missas. Man kan inte lita på att det är gjort hela tiden. Och har du en axel som sitter någonstans med en smörjnippel som inte har fått sitt fett på 15 år, så då sliter du ner den och börjar den glappa och så blir det att byta den och då kostar det massor med pengar.
Så att smörja alla smörjpunkter är också ett prioriterat projekt. Sen kommer jag att göra längre fram. Eftersom den går bra så känns det inte som ett akut projekt. Men jag kommer också att titta på göra ett kompressionsprov. För att någon gång i framtiden så den här motorn, de håller ju otroligt länge som en gammal traktor. Men motorn slits och eftersom på den här traktorn liksom på många andra så fungerar inte timräknaren längre. Den har slutat, den har lagt av vid 4600 timmar. Och det är ju ganska vanligt att de står stilla och då har du ingen aning om hur långt den har gått. Men gör man ett kompressionsprov och det visar att det är dåligt så är det faktiskt möjligt att byta både kolvar och foder på den här traktorn. Det finns att köpa löst och det kostar inte mer än 1500 per cylinder. Alltså 6000 för att byta kolvar och cylinder på allihopa. Sen är det en hel del jobb naturligtvis. Men med tanke på att motorn blir som ny i efterhand så kan det vara värt att göra det för att hålla liv i den här traktorn. Det är väl så långt jag tänkt. Det finns en hake till. Det droppar lite olja från mellan växellåda och motorblock. Och där är ett större projekt att dela på traktorn om det visar att den packningen läcker där. Jag har inte varit nere och grävt i undersökt hela vilket omfattning det här projektet har än. Men det är inget prioriterat projekt för någon droppe olja varannan minut när man kör. Det kan jag leva med. Det är inga sådana mängder att det känns akut. Och som sagt, att för att byta den packningen så måste du dela på traktorn. Det vill säga plocka bort motordelen från växellådan där förarhytten sitter. Och det är ett stort projekt, speciellt som man har lastare på. För den måste monteras av först. Jag pratade om att det är ett stort projekt. Och det är ett stort projekt naturligtvis för mig som hemmapulare och amatör. Men även på en verkstad får man räkna med att det är kanske ett 2-dagars jobb för 2 personer att få koppla isär alltihopa och få ihop det igen. Fördelen med det här är att det är en gammal traktor igen. Att det är egentligen inga överraskningar kan man naturligtvis råka ut för. Men du kommer inte att råka ut för att det blir några sådana här oförklarliga elektronikfel och sånt där. Att ta i trä. Du kan råka ut för vad som helst. Men det är lättare att ha överblick över en sån här gammal mekanisk och elektrisk apparat utan datorer. Då kan du hitta var grejerna sitter någonstans och hur det ska kopplas. Det var min presentation av mitt senaste inköp, min Volvo BM 650. Och gillar du vad du ser så ge mig en tumme upp. Och vill du följa med vad som händer där på gården med traktorrenoveringar, med hönshus och alla andra projekt jag håller på med så prenumerera på den här kanalen. Ha det så jättebra så syns vi snart igen.